där ligger min boll. Ja. Men Jönsson ser jag inte till. Vilken underskruv. Ja, jag tror att vi ligger lika långt från hålet så vitt jag kan se. Inte sant? Vad säger som att satsa lite slant? Hur mycket då? $120 miljoner. Mm. Nej, så mycket tror jag inte Jönsson är värd. Nej, inte jag. Men den hemliga elektroniska utrustningen. Vad pratar ni om? Jag pratar om den hemliga elektroniska utrustning som tills nu har befunnit sig på Strandvägen i det lilla pansarrummet. Men nu befinner sig på en helt annan ort. Ni bluffar. Gör jag?